klippor och välkomna. Alltså ärligt talat, jag är väldigt nervös inför det här. Jag kommer verkligen utsätta mig själv för obekvämlighet. Alltså det här är så outside of my comfort zone. Men jag tycker typ att det är kul. Det är så här, den här videon är i samarbete med Pretty Little Thing. Jag har samarbetat med dem tidigare och tycker att de är alltså en grym klädhemsida. Och nu är det så att i dagens video ska jag återskapa Kylie Jenner outfits. Alltså jag har panik. Att jag var inne på hennes Instagram och tog fram 5 stycken olika outfits. Och det är både lite så här vardagliga outfits, men sen så är det också alltså helt knasiga grejer som jag aldrig skulle sätta på mig annars. Och detta är liksom med bara kläder från Pretty Little Thing helt enkelt. Och jag kommer länka allting i beskrivningen. Jag har verkligen försökt att, ja, att det ska vara olika typer av outfits. Både sån här, ja men vardagliga. Exempelvis något som hon är väldigt känd för, om man ska säga. Det är hennes verkligen baggy lux, alltså med såhär stor t-shirt, stora mjukisbyxor, alltså den där looken, men också typ superpalett outfits exempelvis, så att jag ska utsätta mig för det. Och kom ihåg, det här är inte att jag kopierar hennes outfits rakt av, utan det är att jag inspireras av dem och gör en liknande look, helt enkelt, lite samma vibe. Så jag tycker att vi ska ta och sätta igång, och jag vet inte, vad ska jag börja med? Jag tar och börjar med en lite mer low-key look. Så den första outfiten jag ska göra är den här. Så att den är väldigt plain. Det är en vit t-shirt, ett par, jag tycker att det ser ut som typ skinnbyxor som är lite större. Och sen så ett par sneakers. Så jag ska visa er vad jag har tagit fram. Här har vi då t-shirten. Och ni ser att den är lite kortare. Så här har vi den. Ett par skinnbyxor, men att de är lite så här större, puffigare eller vad man ska säga. Och så går de in vid ankeln. Sen på bilden hade hon ett par vita sneakers. Men jag tyckte typ att det blir lite roligare om jag tog ett par andra typer av skor. Och då hittade jag dessa. Hur coola är inte de? Jag tycker verkligen att sådana här typ större skor skulle passa väldigt bra till de här byxorna. Okej, jag går helt enkelt och sätter på mig det här. Så får vi se hur det ser ut. Oj, I'm terrified. Första outfiten, hörni. Förresten, örhängena och halsbandet är också från Pretty Little Thing. Jag hade dem i min förra sån här video i samarbete med dem. Och jag vet att länkarna strulade, men det är fixat. Så är ni intresserade av halsbandet och örhängena så ligger de länkade på min förra video. Jag kan länka den i beskrivningen. Okej, så här har vi då t-shirten. Den ser ut så här och den är liksom tajtare på ärmarna. Och sen så lite flowy, och det tycker jag är snyggt ärligt talat, att det är lite flowy här. Och här har vi byxorna och skorna. Alltså jag tyckte att det här var skitsnyggt verkligen. Så de här sitter skitbra, det är resår här. Det är fickor. Ser ut så där bak. De här fickorna på sidan var skitsnyggt. Jag tyckte verkligen att det blev lite coolare med såna här kängor, tänkte jag. Jag tycker ändå att jag lyckades väldigt bra med den här första outfiten. Och alltså den var ju inte så här super mycket outside of my comfort zone. För att den är en lite mer chill outfit. Så den här gillar jag jättemycket. Men nu ska vi tänka, jag måste utsätta mig för något annat. Så nästa outfit är den här. Det är en vit topp. Det är ett par vita byxor och ett par gröna skor. Perfekt. Och jag ska visa er vad jag hittade på Pretty Little Thing. Just med toppen så tänkte jag så här att jag ville ha något annat än en vit t-shirt. För att det har jag liksom den här outfiten. Men ändå att det ska vara vitt. Så att ni fattar. Jag inspireras av outfiten och gör inte liksom exakt likadant kopierat liksom. Så det jag hittade var den här bodyn. Som är vit och att den är off shoulder. Och så är den lång på ena ärmen. Och jag tycker att det här är så snyggt. Jag hittade ett par byxor som är lite inspirerade av dem som hon har. Att det är en typ av snörning. Fast inte på sidan av byxan. Så att den har ett bälte och sen den här snörningen. Och detta är ett par långa, vida byxor. Så det komiska är att jag hittade ju för 17 precis likadana skor på Pretty Little Thing. Alltså jag har aldrig burit något liknande. Alltså har ni sett? Alltså neongröna klackar. Alltså det här är sjukt. Jag testade de här förut och de är lite stora för mig. Jag tog storlek 38 som är min vanliga storlek. Men jag kan tänka mig klackar att man kanske ska gå ner en size. Så att de ska sitta bättre, jag vet inte. Men de här i alla fall skulle man göra det. Jag kan inte riktigt gå i dem jättebra. Men ni ska få se det i alla fall. Så jag går och sätter på mig det här. Okej, att jag sa att jag inte kan gå med de här skorna. Jag kan inte gå med dem. Alltså de är ju för stora så de håller på att ramla av varje gång jag tar ett steg. Det här är så outside of my comfort zone. Det kan bero på faktorn, hur säger man? Att det är för smått. Det här är för smått.
Jag skulle ta både större storlek i den här bodyn och byxorna, för att det var en kamp att få på de här byxorna. Alltså jag tycker att det är snyggt ändå, även om det är så här väldigt outside of my comfort zone. Vi har exempelvis den här bodyn. Jag tycker att det var väldigt snyggt. Jag kan absolut tänka mig att ha det igen, men i en större storlek, för att nu känns, alltså det är för tight. Och sen här är byxorna, de är ju för små, så att jag känner att de sitter för tight här och även här uppe. Men alltså överlag, de är ju snygga. Det är bara problemet att de inte är liksom stretchiga, så man måste ta en, ja, jag hade behövt en större storlek. Jag tog 34 de här, jag skulle ta 36. Här har vi klackarna. Alltså har ni sett? Alltså det här är så inte jag. Jag tror det har att göra med att de är för stora, för att alltså ni ser, jag kan ju verkligen inte gå i de här. De är ju coola, jättecoola. Jag trodde ändå att jag skulle känna mig mer obekväm i det här än vad jag faktiskt gör. Så här, jag känner mig obekväm för att det är för smått. Men hade jag haft rätt storlekar, då hade jag typ kunnat gå ut med det här, 100% alltså. Så nästa outfit vi ska ta och återskapa, det är också en, ja, men det är väl en lite mer low key, tycker jag. Jag tror ändå att jag kommer gilla den väldigt mycket. Den här outfiten, hur snyggt är inte detta? Det är då ett set med, alltså typ silkeskjol och skjortblus. Och sen så ett par typ cowboy-inspirerade svarta höga skor. Och sådana skor är ju väldigt populära just nu. Och jag tycker att de är så snygga, så jag har ju velat ha ett par. Så att nu är jag skittaggad på att testa ett par sådana i en outfit. Och jag tror verkligen att jag kommer gilla detta. Jag tror verkligen det. Så, jag ska visa er vad jag hittade. Jag hittade då den här skjortblusen. Den ser ut så här, den är lite lång. Det jag tänker är att jag ska typ knyta den i midjan. Den här kjolen. Jag är lite rädd att det kommer vara för smått. Vi får se. Skorna. Här har vi dem. Hur feta är de inte? Jag tycker verkligen att det är snyggt. Alltså jag har ju sett många olika varianter av cowboy boots på Instagram. Vissa känner jag typ är för mycket. Typ med hur klacken ser ut. Men den här klacken tycker jag ser bra ut. Vissa är för liksom sneddade. Medan de här är mer normala eller något sånt. Ja, jag tar och sätter på mig den här outfiten. Så får vi se hur det ser ut. Alltså den här outfiten tyckte jag blev så cool. Kolla på det här, hur snyggt blev inte detta? Det blev verkligen skitbra att knyta den här skjortblusen i midjan på det här sättet. Och sen så har jag knäppt upp en liten knapp. Kjolen ser ut så här. Alltså jag skulle ta kjolen i en större storlek, men det är snyggt för en video. Och sen här har vi stövlarna. Hur snygga, alltså jag är verkligen såld för dem. Jag kommer absolut använda de här framöver. 110% alltså. Ni får jättegärna ta och typ kommentera vad ni tycker om alla outfits. Nu är det dags för en outfit som också är lite obekväm. Den här outfiten. Vad har jag gett mig in på? Det är en t-shirt och den är skitsnygg. Den ser ut så här. Oversized Bronx, New York City. Love that concept. Så den här ska vi ha. Alltså det här är så inte jag. Okej, okay. Den här. Nu blir det väldigt, alltså ihopblandat med det jag har på mig. Men ni ser, här har vi den. Och sen så sitter den så här. Alltså fatta att jag ska ha på mig det här. Jag har aldrig haft på mig något liknande. Sen på bilderna så ser ni att hon har en svart väska. Och då hittade jag den här ursnygga väskan. Har ni sett? Så den är svart och glansig och typ så här fake ormskinn. Och sen får man med även en kedja. Ifall man vill ha en typ crossbody. Alltså jag tycker absolut att jag fick till en lik outfit, men alltså oj, det här är så obekvämt för mig. Alltså jag får ha typ väskan framför för att det här, det känns så konstigt. Alltså det var ju lite coolt ändå, men det är absolut inte min stil för fem himlörer. T-shirten jag, väskan jag, men inte kjolen. Alltså det är någonting med den här delen som bara skrämmer mig. Men jag tycker att det är likt, så det är ju ett pluspoäng till mig. Och väskan, alltså den är to die for. Jag älskar den här och t-shirten, skitsnygg. Det är inte meningen att jag ska gilla allting, utan det är bara att jag ska testa, så att säga. Den här näst sista outfiten tycker jag är en väldigt typ Kylie Jennerig, är det ens ett ord? Kylie Jennerig outfit. Det är den här. Det är ett par baggy byxor, baggy t-shirt, baggy jacka, ett par sneakers och en svart väska. Det här tror jag absolut att jag kommer att gilla. Så, jag ska väl se vad jag hittar. På hennes mjukisbyxor så är det en text här. Och det var lite kul för jag hittade ett par liknande på Pretty Little Thing. Jag ska väl se, de här. Så ser de ut så. Och sen på andra byxbenet är det en sån här regnbågstext. Och då står det Pretty Little Thing. Alltså det var ju hur snyggt som helst tyckte jag. T-shirten som jag hittade är den här.
Snygg va? Det kommer bli skitbra. Jag tyckte här med jackan att jag ville ta någonting som sticker ut lite mer. Men fortfarande att det är en svart jacka. Och att det är en sån här puffer jacket. Och då hittade ju jag den här. Alltså hur fet är inte den här då? Den är så cool. Och det är ju lite inne med såna här. Eller det är ju inne med såna här typer av jackor. Så den här tyckte jag var så cool. Och den kör vi på. Och sen kommer jag bara ta ett par sneakers från min garderob. Och så tar jag den här väskan till. Nej men den här outfiten. Ser ni? Ja, ja, ja. 100%. Jag sa ju det. Alltså det här är det snyggaste jag har haft på mig på länge. Alltså det här blev så coolt. Och jag känner mig verkligen som Kylie. Alltså det här är ju... Det här är henne. Nej men alltså det är sjukt ändå att någonting som är så snyggt kan också vara så bekvämt. För det här är ju mjukis outfit deluxe liksom. Så jag ska visa er närmare. Vi har t-shirten. Sitter oversized. Jag tycker den är skitsnygg. Two pack. Och sen jackan är ju 100%ig. Jag gillar ju att den är stor liksom. Och här har vi byxorna med den texten. Där nere. Och ett par vanliga sneakers. Chunk sneakers från min garderob. Jag vill inte ta med detta. Men jag vet att det är en sista outfit. Som jag måste ta mig igenom. För att bli klar med den här videon. Jag har aldrig haft på mig något liknande. Det är den här. Alltså Kylie, hon är ju lite känd för sina paljett outfits. Och det här är ju liksom en paljett bodysuit. Och jag kände bara att jag måste göra något sånt här. För att det är verkligen någonting som jag aldrig haft på mig tidigare. Kommer aldrig sätta på mig igen. Men jag måste ju testa det. Vi har ett par klackar. Som ser ut så här. De är väldigt höga. Över 10 cm, 100%. 13 kanske. Jag har nog aldrig haft på mig ett par sådana innan. Utan jag är väl lite mer här nere och chillar på klack. Höjd. Men det här ska bli kul. Alltså det här är det sjukaste. Här har den liksom dubbellager med tyg så att det är inte genomskinligt. Men ärmarna, de är genomskinliga och benen. Alltså till och med vid trosan är det genomskinligt. Och man fick med ett par stringtrosor. Kommer jag sätta på mig dem? Nej. Utan jag känner ju att det är för obekvämt för min del. Att jag hittade en sån här, jag vet inte vad detta heter faktiskt. Vad heter det? Unitard. Och jag tänker att jag ska ta och klippa den lite kortare vid benen. Eller så har jag den så här. Det beror på hur jag känner. Jag kanske har det så här. Men då kan jag ha den under för att det känns alldeles för mycket. Ni vet ju, jag är inte jättebekväm med det. Så att vi tar den här under så får vi se hur det ser ut. Alltså det är för videons skull. Jag ska inte på någon gala så att it's fine. Men jag tar och sätter på mig det här. Så syns vi snart. På detta. Det här är det sjukaste jag haft på mig någonsin. Alltså jag vet inte vad jag ska känna. Alltså jag är så obekväm. Alltså det känns som att alltså det här är så sjukt. Lite kul är det. Så här ser den ut överdelen om man ska säga. Och det jag har gjort, det som ni ser här, jag har en unitard under som är som ett linne och sen så går den ända ner hit faktiskt. Så att egentligen så är det genomskinligt. Hela den här delen. Men jag satte på den under. Vilket den syns ju typ inte så att det är skitnice. Ser ut så där bak. Alltså det här är så sjukt. Och sen byxdelen ser ut så här. Och även skorna. De passar ju till perfekt. Alltså den är verkligen typ rose gold. Så som Kylie's var. Så det var kul att jag hittade något liknande. Alltså ni märker ju hur brett Pretty Little Thing egentligen är. Man kan hitta det mest casual. Obekvämt till det, liksom det mest extra det här. Alltså det finns verkligen allt. Jag kommer lägga alla länkar i beskrivningen. Ta jättegärna och kommentera vilken outfit ni tyckte bäst om. Eller om ni tycker att jag fick det rätt lika original outfiten. Jag tycker ändå att jag gjorde ett bra jobb om jag ska vara helt ärlig. Jag hoppas verkligen att ni tyckte det var kul att kolla på den här videon. Så får ni helt enkelt ha det jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!